Att ha ett sår som inte läker är väldigt jobbigt, både fysiskt och psykiskt. För att man har fruktansvärt ont och man blir väldigt orolig för att det inte händer någonting, att man inte får det att läka och hur ska det bli. Jag hade alltså gått i 4 månader från augusti till den 26 december och blivit, som vi trodde, bättre, men sämre, bättre, sämre. Alltså det kom liksom aldrig till punkt med mitt sårläkande. Mentalt så tycker man, alltså jag upplevde det, det kretsade bara kring det här såret och jag tyckte ingenting var roligt. Att ha oro över det här såret som inte läkte var ju också att man alltså man får jag rätt behandling? Varför händer det ingenting? Varför poppar det upp nya sår istället för att det här gamla då ska läka? Och jag kände mig inte riktigt trygg. Sen hade jag ju möjligheten att få komma till Sårcentrum och upplevde just det här. Det fanns kompetens. Jag kände mig trygg. Såret läkte på 5 veckor och 2,5 veckor efter första besöket behövde jag inte ta en enda tablett. Smärtan var alltså borta. Och det är otroligt viktigt att man får den vården som man behöver och inte behöver gå 4-5 månader med ett öppet sår som jag hade. Det är den erfarenheten jag har. Ja, idag är jag läkt i benet och ja, det är ju helt fantastiskt. Alltså, det är ju som ett helt nytt liv egentligen. Att få vakna och inte ha ont. Inte behöva vakna på nätterna utav denna vansinniga huggsmärta som gärna jag hade i alla fall. Och livet är ju lite roligare helt plötsligt. Man får ju faktiskt lite mer energi. Man kan göra sånt som man inte kunde göra innan.